Jag ska bryta ut y här. Så det jag får börja med att göra är att addera 10x på båda sidor. Så där, då får jag två stycken y ensam på vänster sidan och 10 x på andra sidan. Sedan dividerar jag båda sidorna med 2. Då får jag att y är lika med 10 genom två, som är fem stycken x.